Benson, perché dottoriana Benson. Nu när man spelar på förut på någon konstig del så har det åker upp. Det var ett tag sedan ni kanske har gått med efter det. Nej, man tittar inte så mycket på er. Ja, men ni får snart göra det, för nu kommer vi till vår klassiska avdelning. Som vi alltid har med oss, för vi tycker att vi kan spela så fin musik. Som ingen annan kan, så brukar spela dansband. Och då ska vi spela, det ni går att dansa till också. Vi ska spela en polka av Johann Sebastian Bach. Badinderi heter det. Det kommer från hans svit i H-moll. Och före det så ska vi spela en vals av Dmitri Shostakovich. Ni har hört den där när Charlie åkte upp till så stora. Nej, men jag drar den i alla fall. Så talar man Shostakovich. Charlie Norman hade köpt en ny bil och skulle åka hem till Stora Tuna. Det var länge sedan. Och där uppe bodde också Putte Wickman, så de träffades på gatan där. Så tjena Putte, sa Charlie. Tjena Charlie, sa Putte. Har du köpt en ny bil? Ja, sa Charlie. Vad är det för märke då, sa Putte. Ja, det är en Toyota, sa Charlie. Men Putte fram och tittade. Nej, det är ju inte, det är en Mitsubishi. Ja, det kan du säga som har egna tänder. Ja, nu ska ni i alla fall föra lite grann med Bengtsson på lite.